blir nästa den här med mitt och ditt. Det är han som köpte ett hus ifrån Kronofogden. Och då ordning på papperna det här gick då, eller? Va? Ja, jo, det... Ja, jo, så här ska det vara. Men han hade ju varit utomlands ett tag, den där förra ägaren till detta huset. Han har varit utomlands och han har liksom lämnat sin villa vind för våg och inte betalt sina räkningar till banken och allt detta. Mm. Och då blir det så att huset såldes ut till, eller gick ju på exekutiv auktion eller vad kallas det? Ja, visst. Ja, och då tänkte vi att nu när huset har fått en ny ägare som har massa planer för huset och så, att han kunde få en påringning utav den förra, inte fullt så nöjda ägaren. Som har blivit av med sitt hus. Blir det lagom snurrigt här, Hector? Det här var ju glasklart. Jag rullar bandet bara. Alltså. Rullar band. Ja, det var Stefan Walle, ja. Ja, hallå du. Mitt namn är Joakim Berg. Ja, hejsan, hejsan. Du, jag kom hem nu från en liten utlandssemester här och skulle åka hem till mitt här. Och det visar sig att du har köpt mitt hus. Ja, det har de väl sagt i stort sett att det börjar närma sig klart och allting sånt. Och, ja. Men du kan inte köpa mitt hus, vet du. De kan inte sälja mitt hus. Ja, det får du ta med dem. De har sökt där i flera månader och de har gjort alltså. Så det är inte mitt problem alltså. Men jag har inte hört någonting och du, det vet du väl själv, har du inte frågat efter vem det är som äger huset? Jag har inte med det att göra, de säljer huset till oss. Nej, men de kan inte sälja mitt hus. Nej, men det här får du inte ta med mig. Ja, men du tänker ju köpa mitt hus ju. Ja, men det här kan du inte ta med mig, det är kronofogd och grejer inblandade detta, vet du. Ja, men alltså då, ja, okej, jag... De har ju varit delgivningsmän som har jagat dig i flera månader. Nej, men jag sysslar ju med affärer, va? Ja. Och jag har varit ute och gjort lite affärer fast jag har inte varit i Sverige. Jag menar, man ska väl för fasen kunna lämna sitt hus. Ja, men utan att ett och ett halvt år och huset har nästan raserat om man säger. Ja, men det är ju mitt hus. Jo. Jag bestämmer ju över det. Du får prata med din bank för du har inte skött dina åtaganden och grejer eller du har inte betalt lån eller någonting. Har de sagt till dig att jag inte har skött mina åtaganden? Ja, du är i alla fall satt i personlig konkurs. Det då var är det fräckaste. Då, va? Men det är inget konstigt. Men hur tycker du själv om du hade åkt på semester till Mallorca och du kommer hem och, i två år. Och ditt hus är sålt? Ja, men det spelar väl ingen roll hur länge jag är borta? Jo, om jag inte sköter mina betalningar och går i personlig konkurs. Och... Jag har skött mina betalningar. Nej, men det kan du inte ta med mig. Jag vet inte. Men du, kan du i alla fall göra mig en tjänst? Ja, det kan jag göra. För att jag... Du behöver inte vara med mig, jag kan inte råda. Nej, nej, men du fattar ju själv, jag kommer hem och ska komma ja, hem du, och... Alltså, jag säger det här får du helt dåligt ta med om. Det är ingen minne att du diskuterar med mig om detta. Men alltså, jag vill inte gärna prata med Nordbanken, för jag har aldrig riktigt kommit bra överens med dem, va? Men jag bara tänkte att du kunde hjälpa mig med en grej här, Stefan, va? Ja. Och grejen är den att jag har lite grejer inne i huset, va, som jag skulle vilja komma åt som inte tillhör banken. Det kan jag lova dig. Ja. Och de skulle jag vilja komma åt. Och jag tänkte bara så fort du får nyckeln om du kunde liksom låna ut men, den till jag mig. Jag har alltså ingen nyckel nu. Men så fort du får nyckeln så säger jag. För jag har en del grejer. Ja, men då är det tomt. Jo, men jag har lagt det på ställen som ingen ser. Jaha, ja. Ja, kan jag nå dig någonstans? Ja, det kan du göra, ja. Ja. Då är det 031. 15, 15, 15. Det var enkelt. Ja, och det går rätt in till Studio 3. Jaha. Radio City och morgongänget. Ja. Det är det de ringer luringen på. God morgon. Kingeling, ja. Ja, där ser man. Ja, men du... Har man gått på en sån med? Då har vi nästa spår.